Utveckla och förenkla så långt som möjligt. Vi har det här uttrycket som beskriver en produkt, alltså resultatet av en multiplikation mellan två faktorer. Var och en av de här faktorerna innehåller två termer, x och minus 3 och x och plus 2. Och vi ska alltså multiplicera ihop de här två faktorerna. Det gör vi genom att multiplicera varje term i den ena faktorn med alla termer i den andra faktorn. Vi börjar med att multiplicera x med x och få x kvadrat. Sen tar vi x gånger 2 och får plus 2x. Går vi över till den andra termen i den första faktorn, minus 3. Då ska vi multiplicera den med x. Minus 3 gånger x, det blir minus 3x. Och slutligen minus 3 gånger 2, som blir minus 6. Nu har vi utfört den här multiplikationen. Nu ska vi se om vi kan förenkla det här resultatet genom att stryka eller samla ihop termer av samma sort. Vi har en x2-term. Vi har 2x och minus 3x. Vi har alltså totalt 2 minus 3 lika med minus 1x. Och slutligen har vi minus 6. Utveckla och förenkla så långt som möjligt. X minus 2 i kvadrat minus 4. Här har vi alltså en multiplikation. X minus 2 i kvadrat kan vi skriva om som x minus 2 gånger x minus 2. X minus 2 i kvadrat är alltså x minus 2 gånger sig själv 2 gånger. Vi utför multiplikationen av de här två faktorerna genom att multiplicera varje term med varje term i den andra faktorn. Så vi får totalt 4 delprodukter. X gånger x är x kvadrat. X gånger minus 2 är minus 2x. Minus 2 gånger x är minus 2x. Minus 2 gånger minus 2 är plus 4. Och sen flyttar vi ner minus 4. Nu ska vi samla ihop våra termer. Vi har en x2-term. Sen har vi totalt minus 2 minus 2x. Alltså totalt minus 4x. Vi har plus 4 minus 4. Alltså kan vi stryka bort. Förenkla uttrycket så långt som möjligt. Vi har 4x minus 2 delat på 2. Vi börjar med att skriva om uttrycket genom att bryta ut en 2 ur täljaren. Så här. Två gånger 2x minus 1 blir samma sak som 4x minus 2. Det ser vi om vi multiplicerar in 2 i den här parentesen. 2 gånger 2x är 4x. 2 gånger minus 1 är minus 2. Nu ser vi att vi har uttrycket 2x minus 1. Sedan multiplicerar vi det med 2. Och efter det dividerar vi med 2.
Det innebär att vi kommer tillbaka till vårt ursprungsläge, det vill säga 2x minus 1. Vi kan alltså stryka bort de här tvåorna. Och kvar har vi 2x minus 1. Förenkla uttrycket så långt som möjligt. Vi har uttrycket x kvadrat minus 2x delat på x. Vi bryter ut ett x ur täljaren. Vi skriver om uttrycket i täljaren som x gånger x minus 2. X gånger x är x kvadrat. X gånger minus 2 är minus 2x. Nu ser vi att vi har uttrycket x minus 2 som vi sedan multiplicerar med x för att därefter dividera med x. Då kommer vi tillbaka till ursprungsläget. Vi kan alltså stryka bort de här x. Kvar får vi uttrycket x minus 2.